videon så kommer du få lära dig hur man skapar ett riktigt häftigt plattformsspel med Scratch. Det är en användarvänlig programmeringsplattform som passar perfekt för nybörjare. Många blivande spelutvecklare vet inte riktigt var de ska börja. Särskilt inte när det kommer till att skapa engagerande spelmekanik och design. Kanske har de en fantastisk idé, men vet inte hur du ska förverkliga den. Andra kanske känner sig avskräckta av själva kodningen och kan tänka att det är alldeles för avancerat. Sanningen är att spelutveckling är mer tillgängligt än vad man tror. I Scratch kan du skapa ett fullt fungerande spel utan att behöva skriva kod ifrån grunden. Du kan istället fokusera på de kreativa ursprungsdelarna av spelutvecklingen, som att designa karaktären, bygga nivåer och skapa roliga spelupplevelser för spelaren. Och hörni, gillar ni den här videon så glöm då inte att prenumerera och tryck på tummen upp för videon och lämna en kommentar. Har ni sett så här långt så får ni gärna kommentera piratskepp, så vet jag att ni har tittat i videon så här långt. De största utmaningarna för nya spelutvecklare är att veta var någonstans man ska ens börja. Börjar du med storyn eller hoppar du direkt in i att designa dina karaktärer? Ska du lägga timmar på att slipa på spelmekaniken eller fokusera på att bygga en medryckande spelvärld? Sanningen är, det finns inget rätt eller fel. Varje spel är unikt och det som funkar för ett spel kanske inte funkar för ett annat. Men med Scratch kan du testa olika idéer. Experimentera med upplägget och finslipa ditt spel tills det känns helt rätt. En annan vanlig utmaning är de tekniska bitarna i spelutvecklingen. Kodningen kan kännas överväldigande, särskilt om man aldrig har programmerat förut. Scratch tar bort den där skräcken och ersätter krånglig kod med färgglada block som är lätt att förstå och jobba med. Du kan fokusera på själva spelidén istället för att fastna i komplicerad kod. Men med Scratchs stora bibliotek av guider och resurser så finns det alltid hjälp att få när du har kört fast. Oavsett om du är van vid att göra spel eller helt nybörjare så är Scratch ett fantastiskt verktyg för att förverkliga dina idéer. Så vad väntar du på? Nu kör vi! Vi kommer gå igenom alla viktiga steg för att bygga ditt plattformsspel. Från att designa karaktärer, skapa nivåer och koda själva spelmekaniken med Scratch blockbaserade kod. Börja med grunderna. Att skapa vår huvudkaraktär och att få den att röra sig på skärmen. Sedan bygger vi vår första nivå och lägger till hinder och fiender för att kanske göra det mer utmanande. Till sist kodar vi spelmekaniken som hopp och kollisioner för att få spelet att kännas mer levande. En av de viktigaste delarna i plattformspelet det är ju din huvudkaraktär. Den behöver både vara relaterbar och unik med sina egna förmågor och egenskaper. Så i Scratch kan du anpassa karaktärens utseende och lägga till olika klädslar och tillbehör för att ge den lite mer personlighet. Du kan också animera karaktären så att den rör på sig och reagerar på olika sätt. När det gäller att bygga nivåer så finns det olika möjligheter. Du kan skapa allt ifrån stora städer till täta skogar till helt abstrakta landskap. Det är viktigt att bygga upp en känsla av progression och att varje nivå blir ett steg upp ifrån den förra. Använd olika typer av terränger som plattformar, stegrar eller kanske rör för att skapa variation och djup i ditt spel. Till sist så kommer vi till själva kodningen och logiken som får spelet att fungera. Börja med att karaktären att den ska få gå och hoppa och lägga sedan till lite mer avancerade funktioner som kollisioner och poängsystem. Med Scratch blockkod så kan du enkelt bygga avancerad logik utan att behöva skriva en enda rad kod egentligen. Titta på när vi sätter ihop de här alla olika delarna och att vi skapar en spännande nivå som visar nyckelfunktionerna som gör att ditt plattformsspel blir roligt och engagerande. Vi lägger till olika power-ups, bonusar som belönar spelaren och utmanande hinder som kräver kreativt tänkande. Och såklart en dos personlighet som gör att spelet sticker ut ifrån mängden. Medan vi bygger kommer vi testa, justera, finslipa och till sist tills allting känns rätt. Vi ser till att spelet är både roligt och logiskt uppbyggt med precis lagom mycket utmaning. Till slut, när alla detaljer är på plats,
så har vi ett färdigt spel att vara stolta över. Nu har du lärt dig hur man gör en alldeles egen plattformsspel från idé till en färdig produkt i Scratch. Nu är du redo för att ta dig till nästa nivå. Kom ihåg att spelutveckling, det handlar ju om att våga testa och misslyckas. Det är så man lär sig och hittar nya lösningar. Gilla den här videon, kolla gärna in mina andra klipp och för fler tips och tricks om spelutveckling. Och glöm inte att lämna en kommentar nedan. Vi ses i nästa video. Fridlund!